Detta är E-nivå då. Fortsätt. Ingen rörelse I benen. Jag tycker jag. Vi kör C-nivå nu då. Mer rörelse och bättre slag. Mer rörelse I sidled, fötterna bättre. Ha spelcentrum. Nu kommer A-nivå. Rätt servruta, rätt placering. Bättre slag. Mer rörelse. Mer tryck I slagen. Mycket mer aktiva fötter. A-nivå. Mer rörelse. Spelets idé. Långa, korta bollar. Mer tryck. Bra, där har vi det. Mer rörelse. Mer tryck I slagen. Bättre fotarbete. Spelets idé. Korta, långa bollar. Bra.